Ibland brukar jag bli bjuden på kalas. Till exempel hos Mimmi. Jag brukar säga att inte jag kan komma eller att jag är sjuk. För då måste jag kalas om jag går på någon annans kalas. Och det går ju inte. I alla fall inte nu när inte mamma har något jobb. Men sen när det blir bättre så kanske vi ska flytta till en större lägenhet. Och då kanske jag kan ha kalas.